Då har vi de 12 ekipagen samlade bakom startbilens vingar. Vi har cirka 100 meter till start. Där går lopp 5 iväg invändigt. Nummer 4, Esteban Bucco. Här byter också 5 May Lily och nummer 6, Flight Lane. Det är Marcus Wallmüller med nummer 4, Esteban Bucco som leder. Har vi sin rygg nummer 5, May Lily. Framutvändigt nummer 6, Flight Lane. Är där bak har vi nummer 12, Vanity Dream och 2, Saint Rose. Den ledande Esteban Bucco kommer till 500 meter på en 09,7. Och nummer 6, Flight Lane i rygg. Tredje invändigt nummer 5, May Lily. Första häst i andra spår, nummer 12, Vanity Dream. I dennes rygg följer nummer 3, New Devotion. Som tredje häst i andra spår, favoriten nummer 9, Spring Moon. Men där framme bestämmer nummer 4, Esteban Bucco. Väg upp för varvning och kommer dit på en 13,7. Allt jämt utvändiga nummer 12, Vanity Dream. Ryggledaren 6, Flight Lane. Paret bakom 3, New Devotion 5, May Lily. Därefter nummer 9, Spring Moon. Det är oförändrade positioner på väg ut på sista bortalångsidan. Nummer 4, Esteban Bucco är det som anför. Fortsatt nummer 6, Flight Lane i rygg, utvändigt 12, Vanity Dream. Och vi angrepp i spåren för nummer 3, New Devotion. 1500 meter på en 14,7. Med i spåren har vi också nummer 10, Sinfonia d'Amour. Men det är 4, Esteban Bucco som nu på sin utsida har nummer 3, New Devotion. Fortsatt angrepp i spåren nummer 10, Sinfonia d'Amour. Ryggledaren alltjämt 6, Flight Lane. Det är dessa 4 som har ryckt undan när det är dags för upplopp. Det är alltjämt 4, Esteban Bucco. I spåren kommer nummer 10, Sinfonia d'Amour. Det är invändigt 4, Esteban Bucco. Närmast gör 10, Sinfonia d'Amour. Det är dessa 2 som strider upploppet ner, men invändigt har vi nummer 4, Esteban Bucco. Marcus Wallmüller är på väg till vinnarcirkeln tillsammans med Esteban Bucco och Konrad Lugauer tränar. Grattis Marcus. Tack så mycket. Det var ett offensivt upplägg. Ja, det gick bra från start till mål. Hur gick tankarna? Du måste ha haft höga förväntningar. Ja, hästen hade nog en lopp innan. Han skulle vara idag på topp igen. Och jag siktade på ledningen och därifrån trodde jag att det skulle bli en bra chans. Hur kändes han? Ja, fint. Det är en trevlig häst att köras. Okomplicerad och... Nej, den är fint att köras. Ni har en häst till ut lite senare, Cougar Woodland, som går bra tiden när han inte galopperar. Vad är förväntningarna? Ja, såklart. Hon presenterade 3 gånger nog fint och ja, såklart har jag då en stor förhoppning för vinnaren. Stort grattis där. Tack så mycket.